Ta ett djupt andetag som syresätter varje cell av din kropp. För ditt medvetande till höger stortå. Slappna av helt i den. Och visualisera hur ditt inre ljus lyser genom tån. Ljuset sprider sig till de andra tårna på höger fot. Och med ljuset så kommer en avslappnande känsla. Din uppmärksamhet och ditt inre ljus går nu till hela högerfoten. Det känns skönt. Du känner energin i foten. Och så går ljuset sakta upp för högerbenet. Smalbenet. Vaden. Knät. Främre låret. Bakre låret. Och högra delen av rumpan. Ditt inre ljus lyser nu starkt genom hela högerbenet, som därför är helt avslappnat. Du börjar nu känna detta ljus även i vänster stortå. Och det sprider sig snabbt till resten av tårna. Det ger en skön känsla. Det kanske till och med får dig att le. Kanske inte. Hur som helst så fortsätter ljuset upp för vänsterbenet. Förbi knät. Och lyser upp låret och vänstra delen av rumpan. Dina könsorgan lyser också upp. Det finns väldigt mycket livsenergi där. Hela underkroppen är helt avslappnad. Och ljuset bara fortsätter sin väg genom kroppen och når nu lägre rygg. Det går upp längs ryggraden och sprider sig till övre rygg, skulderblad och axlar. All din uppmärksamhet går dit och du känner hur du slappnar av i hela ryggen, i alla dessa muskler. Ljuset känns så skönt och avkopplande. Nu sprids det till magen. Och bröstet. Bröstet fylls av ljus. Du känner dig fridfull. Plötsligt känner du hur ljuset lyser genom höger tumme. Och sedan resten av fingrarna. Och nu hela högerhanden. Du kan verkligen känna energin där inne. Din inre kropp. Ljuset fortsätter upp för armen. Förbi armbågen. Och hela vägen upp till höger axel. Och så lyser vänster tumme upp. Resten av fingrarna följer efter och skiner med detta kärleksfulla, värmande och avslappnande ljus. Du känner det i hela vänsterhanden nu. Så kraftfullt. Och samtidigt så avslappnande. Vänster underarm slappnar av. Överarmen med. Hela vägen upp till vänster axel. Nu når ljuset halsen och nacken. Oj, det känns så skönt när nacken slappnar av. Nu är det dags att ge vika och låta ljuset skölja över dig helt. Det har nått ansiktet nu och du känner hur hakan, och kindbenen, läpparna, tungan och till och med tänderna slappnar av när det fylls av ditt inre ljus. Känn efter. Det är en annorlunda känsla. Det kittlas nästan. Näsan fylls av ljus. Och kinderna. Ögonen slappnar av ännu mer.
och även mellan ögonen är helt avslappnat. Och det känns så skönt när din panna släpper efter och låter ljuset ta över. Höger tinning slappnar av. Och nu vänster tinning. Båda två. Bakhuvudet dras också in i detta avslappnande ljus. Och nu även toppen av huvudet. Till och med håret badar i ljuset. Hela kroppen känns så avslappnad. Du nästan svävar. En känsla av kärlek fyller dig. Ren, fridfull kärlek. Det himmelska ljuset som fyller din kropp är kärlek. Det uppdaterar dig, återställer dig helt. Det höjer din vibration. Din vibration är hög nu. Tänk nu på någon du älskar. Om denna person är vuxen, föreställ dig honom eller henne som barn. Jag ger dig en liten stund så att du kan tänka på den här personen. Föreställ också dig själv som barn. Låt ditt inre barn komma ut och leka. Du och din person, två oskyldiga barn redo att upptäcka världen, gå tillsammans på en stor grön äng. Solen är på väg ner, men den värmer fortfarande din hud. Ni flamsar runt och brister ut i skratt. Ni kan inte sluta. Att se din person, denna älskade människa, skratta, ger en så varm, skön känsla att allt är bra. Och det är det. Du älskar att vara precis här. Just nu med denna person. Du älskar att vara du. Du älskar att vara. Du älskar livet. Ni sätter er ner på en lång stock på marken och kollar varandra i ögonen. Och ler åt hur underbart livet är. Det börjar bli ganska mörkt nu. Men ni båda skiner starkt med det himmelska ljus som kommer från era själar. En eldfluga närmar sig er. Och så en till. Och en till. Tills ni plötsligt är helt omgivna av dem. De dekorerar det mörka fältet med sina vackra ljus. Du tittar upp. Det är då du ser dem. Stjärnorna. Natthimmelen är full av dem. Och du och din kära person börjar peka ut olika stjärntecken. Ni tar till och med på era egna. Du känner en djup frid inom dig. Och du vet att den känslan kommer att finnas kvar hos dig. Det är evig frid. Den finns där bakom alla situationer. Även när det inte verkar så. Du kanske glömmer bort det ibland. Men så fort du gör det så kommer du komma ihåg den känslan du har nu. Av frid. Av säkerhet. Och att allt är bra. Allt är frid. Allt är kärlek.